Ja, så har vi varit i Kappingarhillen för första väg. För helt omstående här. Otroligt gott, men de var öliga med hillen. Rädda läcker hillen. Ja. Följs väl alldeles. Det är fisklig. Och det är en öliga spännande resefrak här nere. Hur ser fullstånd? Hon har bräckat. Hon tar ställning. När börjar jag gå sist något? Vaknar jag Christmas Eve 3. Curtain closed lungs. More closed lungs. Look for you. 6. Ja. Alle går helt omstående här. Öliga gånger. Synd bättre än jag. Jag synder bättre än i havn. Så blir det inte bättre. Ja? Och du ser det föds väl hillen. Ja. Och vattnet smakar väl. Smakar neckbitten kan det. Och kvart vi Eibjörn tossar en konofotchen kan jag. Kvart har vi här på en. Jag kan vända mig veta. Han har funnits redan finska. Ja, det är Några kommentarer, eller? Jetski. Nej. Avstånden är fokus på 400 meter. Vad säger Marcus? Hur står domstolen här? Massa lögos vi har. Det är för något kul. Alle har akkurat sagt det. Gäller som havnar med ner alltså sned och Håkansland. Ja. Och färra hem nu. Jag gleder mig personligt att släppa sova. Jag är uppe i ett dygn nu. Men det här är alltså hans staslig hilder. Och på inte här iver är 4 gånger EGDM i utspring. Eller finalen där kvinnor börjar med en time också.